Alla vad heter det? Har du med filmen? Ja. Okej. Okay. Det här är då Star Wars som Star Wars. Ja, Star Wars. Eller vad det är? Jurassic Park. Ja, det är han så. Hur som helst, så tror jag att han ska få en jätta på den här. Det tror jag också. Han har Blue Combo just nu. Han är Quad Star med en äcklen. Det här är sjukt. Han har fått A2-SM där. Jag smög in den. Det här är en jävligt grym. Oj, den var faktiskt bra. 3-W-3. Jävla bra FR. Det går snabbt att se det. Ja, Peder är stark på den här streamen. Han känner att han har 3-1. Ja, det där tyckte jag. Ja, 4. Det där var lite konstigt. Oj. Det är 6 just nu. Jävligt bra gjort att se det. En snabb stream. Men han har fått lite klampigt nu. Ja, där kom det 7. Ja, jävlar. 7-8 extremt på CD som kör Star Wars. Det är 180 streams som är jävligt snabba. Ja, där smög in sig 10. 10 extremt på Star Wars. Jag undrar om ens Itty skulle kunna klara det här på fingrarna. Han har ju faktiskt, ja, 5A. Agea. Otroligt. Det har Itty inte sett, men han fick jävligt bra. Cirka 10 stycken tror jag att det ska vara. 11. Nej. Ja, 9. 9 blev det. Det blev 9 för Ceder. Ceder pratar engelska, men det behöver han inte, för engelska kommer visa det. Hans, nej, för helvete.